Är du redo nu? Nej, det var det jag. Jag är alltid redo. Han filmar redo. Bilen är på Elmer. Ja, nu är vi framme. Dag 3 har passerat. Ja, dag 3 har passerat. Vi har inte hunnit filma den förrän nu, för det har varit väldigt mycket folk här. Väldigt mycket folk. Och trångt i gångarna, och folk har stannat kvar ganska länge på mässan, vilket är kul. Ja. Så det har faktiskt inte blivit något tillfälle att kunna filma innan, så det blir dag 3. Men här har vi i alla fall årets bygge för mig och mina kollegor. Vi har ju gått igenom, sista filmen vi släppte var ju lacken, så den vet ni hur den ser ut, men vi höll ju lite på fälgarna och på hjulbygget. Ja. Jag tänker att vi ska gå igenom det. Och jag var ju egentligen inte hemlig med mina fälgar, för vi visade dem i första filmen. Vi har ju visat dem i första filmen, men jag vill inte visa helheten med fälgarna när de satt på bilen, för då fanns det ingenting kvar att visa. Så om vi börjar med utsidan då, så har vi helheten med fälgarna på. Och det var det här stuket jag ville få fram. Det var det jag inte ville visa innan Elmia, för jag ville ju spara på någon karamell. Mm. Och detta är min version av Stance. Stance, luft eller vad ni kallar det. Men, så här vill jag att en luftbil ska se ut. När det passar julhusen, den ligger fint. Jag har krympt julhusen som är mindre. Ja, för det var ju det du snackade om med när du byggde julhusen, att de ofta hamnar off-cent. Ja, för de flesta julhus är ju ovala på bil idag. De går ju ofta ut så här julhusen. Så du har mycket mellanrum här ute, och det vill jag inte ha på denna bilen. Så jag har gjort egna hjulhus som trycker ner den så här för att få det tajtare. För jag vill ha fitment på hjulen. Jag vill inte bara ha fitment på framkanten, jag vill ha det hela vägen ner. Vi tackar alla utställare och besökare. Och komma tillbaka. Nu får besökarna gå hem, nu är det bara vi. Nu får alla gå hem. Så nu kan vi filma på riktigt. Och, den största frågan då, hur många har frågat under Elmia om det är folie? Jag skulle gissa på att 8 av 10 tror att den är folierad. Ja, för det är det man har hört när man har gått förbi. Folk säger, den är ju folierad. Varför har han folierat när han jobbar som lackerare? Ja, till och med folk som känner till mig har trott att nu har han folierat sin bil. Mm. Nej, jag har inte folierat någon bil. För den här lacken var ju ganska omständig att göra. Det var inte svår att göra, men det var omständig att göra. Många moment. Många moment. Slipper ner bilen många gånger. Ja. Jag slipper ner bilen 3 gånger för att lacka den här bilen. För att man inte skulle få de här kanterna, för man gör det i omgångar. Mm. Vilket var lite tidskrävande. Men samtidigt kul. Jag personligen tycker att detta är ditt, kanske inte bästa bygge, men det är det som faller mig bäst i smaken. För det är stilrent liksom. Ja, det var faktiskt en som är domare här, fast inte denna hallen. Okay. Han sa att ja, det är så schysst med socker, för de är ganska breda original. Mm. Men den är inte original. Ja, men det här, ja, men den är breddad. Jaha. Oh, fan. Så han såg inte att den var breddad, för han trodde att det var svullen original. Ja, men det är ju positivt. Så då är det, för att det har man lyckats då, eller har man misslyckats? Jag anser att då är det så som jag vill ha det. Ja. Jag vill ha en bredare Sirocco. Så om vi tar oss in i stugan, så byggde vi ett par dörrsidor. Så ni såg både livesändningen och ett avsnitt om bygga dörrsidor. Och då gjorde jag ju som så att jag lackade dörrsidorna, som vi sa. Och jag har gjort sådana här ringar, eller min far gjorde dem till mig. För att dölja skruvarna, för jag vill inte ha några synliga skruvar på högtalarna. Nej. Inuti är den ganska original fortfarande. Vi har bara lackat några paneler. Ryggstödet här bak, den väggen där inne. Den är sydd i Alcantara med sömmar och en baslåda där inne. Så den baslådan ni ser här, de här 4 basarna på insidan, de finns även där bak. Ja. För lådan är likadan på framsidan som baksidan. Så åker du inte sträcka in i bilen och titta på baslådan, då kan du även se den från detta hållet. För där är också samma baslåda. För där är ju faktiskt 8 stycken 8-tummare. 10-tummare, exakt. Så där är 8 10-tummare, där är 8 8-tummare, där är 8 6,5 och 6 stycken diskanter i bilen. Och 6 slutsteg på det. Och 3 batterier. Så det... Du hade ju en lista fram där allting. Stöj. Så det och sen här under då, där har vi luften här i golvet.
Jag har valt att göra det lite diskret, så för att se det så måste man ju titta in i bilen och jaha, det lyser nere med kompressor och tankar och även slutsteg ligger där under. För när jag bygger en bil så vill jag att man ska kunna hitta nya saker varje gång. Så tittar man på den här bilen vid ett annat tillfälle, en annan mässa, då ska du fortfarande kunna hitta lite nya detaljer som du inte såg första gången. Ja. Det är smart, för då tröttnar man inte på den. Nej, för annars så ser jag, men den har jag redan sett. Ja. Att, nej, men vänta här nu, den var inte... Ja, du, det såg jag inte senast. Och läpparna var inte med sist, men det har också gjort en läpp fram och en bak. Så. Samma material som vi gjorde på framkanterna, kompaktlaminat. Lacken gjorde jag blank på insidan. För du inte kunde hålla dig från... Nej, jag är ju så jävla förtjust i den färgen ju. Ja. Candyröd. Så jag måste ha det någonstans. Så motorhuven, dörrarna, bagageluckan är candyröda på insidan. För att det ska poppa. Och fälgarna. Och fälgarna med lite rött också. Alltså det är inte så ofta man ser matt candyröd. Nej, utan och det är lite roligt faktiskt. För som du säger, matt candy är inte vanligt. Nej. Men det är samma röda. Men ja, det är så jäkla stor skillnad på färgen. Men är det matt eller är det satin? Det är matt. Det är matt. Det är matt. Okay. Ja. För jag tror det faktiskt skulle bli mer djup med matt. Okay. Men det dödade det. Det dödade ganska mycket, gjorde det. För det är så stor skillnad på färgerna här. Men samtidigt är det ganska snäll röd färg. Ja, men man fattar ju inte att det är en candy. Jag tror inte många fattar att det är en candy. Man skulle lyckas ha tagit en vanlig. Ja. Men jag ska krångla till det såklart. Det måste man göra. Det är inte så vanligt. Och här är ju de sakerna du har med. Ja, där är mitt system. De här grejerna har stoppat in. Så det är ganska tung ljudbil med grejer. Mm. Det kanske man inte tror när man ser den utifrån. Då tror man nog bara att det är stens med luft och fälja. För min tanke med att jag visar inte ljudbygget innan. För jag visar bara på mina dörrsidor. För då tänkte jag att om man först ser dörrarna, då tänker man wow, här är mycket högtalare. Sen går de runt bilen. Jag går runt bilen och tittar. Wow. Och bra åt, säger de. Här var det grejer. För då tyckte de att det var ingenting helt plötsligt. Nej. För jag kände att ska jag lyfta ljudsystemet så måste jag göra något som verkligen trycker dig i ansiktet. Ja. Så då sa jag att vi ska ha det ska vara massa former hit och dit så ingen fattar hur man har gjort det. För så här är det inte många som vet hur man ska tillverka grejerna eller bygga det. Folk bygger dörrsidor idag, det är så långt de kommer typ. Så här undrar de hur fick du, ja, men det blir så mycket fram och tillbaka. För det är nog inte många överlag som bygger, alltså gjuter i bagaget. Det är en baslåda man slänger in. Men vi gjorde detta på nolltid. Ja. Vi låg inte många kvällar på att bygga detta. Jag tänker vi borde ta ett avsnitt när vi plastar någon gång, alltså plasta upp en baslåda. Det skulle vi kunna göra. För det tror jag med de baslådorna i den här bilen, ja, de byggde vi på en kväll tror jag. Och sen plastade vi alltihopa. Ja. För plasta är ganska kul, för då har man gemenskap. Ja. Det brukar vara att jag hade penslar och en lägger på väv. Så får man stå där och dutta och ja, lite kul grej. Ja, men det tycker jag absolut vi ska. Så är det något mer vi har missat? Ja, nej, jag vet inte vad vi missat. Jag tror jag fick med det mesta av bilen. Jag har inte gjort så mycket med den här bilen. Detta är faktiskt det snabbaste bygget gjort av alla bilar jag har haft på Elmia. Vad tog det? En månad? En och en halv ungefär. Ja. Tidsmässigt så gissar jag på 120 timmar. Fördelat på oss i gänget då. Ja. Så säg... Nej, inte ens det. För så många söndagar har vi inte haft. 120 tillsammans skulle jag visa på att vi har lagt. Det är inte mycket. Nej, det är ganska snabbt faktiskt. Men nu vet ni hur man bygger bil. Nu går det lite på rutin, kan jag tänka mig. Ja, vi slipper göra det två gånger. Ja. Så ser det ut detta året. Responsen har varit bra överlag. Kadetten var bättre. Den var bättre? Ja. Men den var ju också väldigt extrem. Men det var en treårsbil. Ja. Så ja, men den har varit bra på kritik. Konstruktiv kritik har fått att visa också. Okej, vad tycker de då? Ja, folk ska alltid klaga, det vet du. Ja, det där är blåsig i huven. Ja. Den har ju många petat på. Ja, men det är för att de tror att det är folie. Ja. Och så säger du den lackat. Nej. Och så är det en bula i taket utåt. Ja. Som vi inte har sett förrän innan mässan. Nej. Men jag skiter i det. Ja. Jag lever ner bra. Mässan är över nu snart och då ska skiten användas. Ja, vi ska köra hem imorgon. Ja, det ska vi med. Ja. Ja. Släpet är utlånat, jag får köra hem. Så vi kan avrunda där. Ja, så vi får se när det här släpps, men i snart är det. Då tänker jag att vi ska försöka få till ett plastningsavsnitt med baslådor. För jag tror att många uppskattar det. Det var väldigt bra feedback på dörrsidorna. Ja, det var det. Så folk vill ju se mer hur man bygger. Ja. Så vi kan få igång fler och vilja göra det. Absolut, kör vi på. Ja. Bra. Hej.